بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Med mig idag har jag två bröder som har reverterat till islam. De har funnit vägen till islam, de har funnit vägen till ljuset och detta vackra budskap som vi har talat om tidigare. Att ha kärlek till Allah subhanahu wa ta'ala och ha kärlek till profeten Muhammad alayhi salatu wassalam. Till vänster om mig har jag bror Osman. Och de ska kort få presentera sig själva också. Och bror Hugo från Helsingborg. Bror Osman från Norrland ursprungligen, men han bosatt i Linköping i dagsläget. Ni kan börja med att presentera er själva. Börja med bror Hugo, inshallah. Kort om er själva. Ja. Namn, ålder, vad ni sysslar med och så vidare. Assalamu alaikum. Jag heter Hugo Magnusson. Är 20 år från Helsingborg. Studerande. Så jag har inget speciellt annat för mig, men jag vet inte mycket. Vad studerar du för någonting? Jag läser bara betyg nu. Ska söka universitet sen nästa år. Hör alla vad som sägs. Okay. Vad skulle du läsa, sa du? Läkare, inshallah. Läkare, inshallah. Vi behöver fler sådana muslimska läkare så vi kan inshallah gå dit istället för att gå till till andra läkare där det ibland känns obehagligt och så vidare. Bror Osman, kort om dig själv. Jag heter Osman Mikael Nilsson. Jag kom från Umeå ursprungligen och flyttade till Linköping för några år sedan. Och jag jobbar bara med att göra dawa. Jag gör ingenting annat. Jag jobbar 50% faktiskt, halvtid. Bara med dawa så på olika sätt. Så jag tror jag har jobbat nästan 17 år. Från första dagen som jag, andra dagen ur shahadat, så började jag göra dawa. Och så började jag att informera tillsammans med andra bröder till unga människor i skolor och så vidare. Så det är faktiskt det enda jag gör. Jag jobbar inte med någonting annat. Alhamdulillah. Mashallah, mycket fin introduktion här. Bror Hugo, den allra första kontakten med islam, hur gick det till? Om vi bortser från ska vi säga, skolboks religionskontakt, så när jag gick i ettan, tvåan, så var det en annan svensk i min klass som kommenterade till islam. Mattias. Ja, Mattias, han skulle också ha varit här idag, men han fick förhinder. Så. Men jag praktiserade kristen under den tiden, så jag tänkte att jag skulle prata lite om kristendomen med han, i och med att han redan då trodde på Gud, tänkte jag, så halva jobbet var gjort. Men så började jag prata mycket med en gammal kompis till mig som vi började prata mycket om islam, mellan kristendom och islam nästa år. Under ett års tid ungefär. Så det var väl min huvudsakliga kontakt med islam. Den första kontakten. Vi kommer komma in lite mer på detaljer om en stund. Hur var din första kontakt med islam? Hur var det så? Alltså, när jag accepterade min muslim, eftersom man är alltid muslim. Man föds muslim och man är alltid muslim. Det är bara att man inte är medveten om det. Eller man har så att säga förmörkats av andra läror eller åsikter så att säga. Men man är alltid muslim. Men jag accepterar alltså islam utifrån en övertygad tro på en gud. Efter att, så att säga, ha sökt en gud i kristendomen. Men jag kunde aldrig hitta den. Så jag fortsatte att söka. Så för mig var alltså kristendomen bara så att säga en del av en kunskap som fortfarande fanns kvar. Som vägledde mig vidare till islam.
Det är den första delen. Men du läste själv, alltså självmant, ja, alltså, var det någon bror som påverkade dig eller på något annat? Nej, jag har aldrig känt någon muslim hela mitt liv. Jag visste inte vad islam var. Jag har aldrig träffat en muslim förrän jag blev muslim själv. Jag visste inte vad det var. Jag visste inte vad islam var. Jag kände aldrig till ordet muslim. Jag har aldrig hört det förut. Alltså. Så av den anledningen att jag hamnade så i en traumatisk upplevelse av att jag var totalt tillintetgjord i mitt liv. Så Allah subhanahu wa ta'ala bröt mitt liv totalt i botten i min envishet att inte acceptera alla påminnelser som Allah subhanahu wa ta'ala gav mig i livet. Så till slut låg jag på golvet. Och jag kunde inte veta vem ska jag prata med, vem ska jag be till. Därför att jag var helt övertygad om att det fanns ingen Jesus som var Gud. Men jag var helt övertygad om att det fanns en Gud. Och det enda jag kunde förlita mig på, det var vad Allah, vad Gud själv sagt i det gamla testamentet. Jag är en, det är jag som förändrar, det är jag som försörjer och upprätthåller. Och ingen annan har rätt att sätta sig vid sidan av mig. Så till slut så sa jag till mig själv, våga bara säg, Yara, jag min Herre, hjälp mig, försörj mig, ta mig ut ur mina problem. Och det var det enda jag upprepade. Jag var helt övertygad om att det här var räddningen. Eftersom det var Allah subhanahu wa ta'ala ändå har lämnat av kunskap och vetskap om hans storhet. Även i de här förvanskade böckerna som han har försökt att säga radera ut sanningen ur. Men det finns fortfarande kvar. Walhamdulillah rabbil alamin. För min del, det är den övertygelse om att det var sant som Allah subhanahu wa ta'ala som tog mig till slut. Allah subhanahu wa ta'ala accepterade mig. Allah accepterade mig utan någon annan. Det är bara genom sin egen vägledning. Det här var ett mirakel. Det var ett mirakel för mig. Det var helt fantastiskt. Det var helt fantastiskt. Med det liv som jag levde, så usel, så ond, så smutsig, så elak. Har gjort de fulaste saker som man kan göra i hela sitt liv. Förutom att jag aldrig dödat en människa. Och alhamdulillah, från den dagen, jag är lika lycklig idag som jag var då. Och då var min lyckligaste dag när jag mötte min skapare i salat, i bön, i sujud den första gången. Så det är i stora tal vad som hände mig. Vi får se om det kommer någonting mer. Du har kära eller dyrbara systrar, inshallah, ni som har barn, om ni kan bara lugna ner barnen lite, gå ut eventuellt en minut och ta in dem igen, eller bara så att ni, de som lyssnar kan lyssna ordentligt och av respekt inshallah till de som sitter här med mig. Bror Bilal erbjuder sig att ta hand om dem inshallah, utanför vare kolla fick. Naam. Tack så hemskt mycket. Da'wah, det innebär att man kallar människor till islam. Det är vad da'wah innebär. Som denna konferensturné är för oss muslimer da'wah. Man kallar muslimer, såväl som icke-muslimer, till det vackra och fina budskapet som islam har att erbjuda. Vi ska försöka hålla de arabiska orden på svenska, även på svenska. Du har gått in lite djupare. Vad fick dig, Hugo, att fördjupa dig i islam? Förutom att ni pratade, och vad fick dig att liksom ta steget? Vad som fick mig ta steget var väl delvis... delvis diskuterar vi väl väldigt i stil med... Jag vet inte om ni har sett Ahmedidat eller de här... Vi snackar mest om Bibeln, om den är autentisk. Är Koranen en bättre bok? Finns det fel i Koranen och så vidare? Och dels tyckte jag det var väldigt intressant att diskutera religion generellt. Dels tror jag alltid har haft en ganska
en syn på Gud, att han är en. Även om jag inte alltid har tänkt på det så jättemycket. Och ja, jag tröttnade på att förlora efter ett tag. Vi ansträngde, jag gillade det. Och det tog ett år, vi diskuterade ofta, ett tag på sommaren, kanske varje dag. Gick hem, sökte på Google, kollade upp alla sidor och försökte hitta den bästa argumenten. Men till slut kommer jag till en punkt då jag inser om det bara är min stolthet som håller mig. När jag märker att jag själv har förändrat min tro utan att jag vill inte erkänna det själv, jag vill inte visa det för någon annan, för då förlorar jag. Jag gillar inte att förlora, framförallt inte till min kompis. Så det var mycket där. Men hur har detta beslutet att liksom omfamna islam, hur har det påverkat dig? Hur har det påverkat din omgivning, familj, vänner och så vidare? Har du andra vänner idag än vad du hade förut och så vidare? Ja, det har jag. Jag har andra vänner, ja. Inte bara på grund av islam, utan också på grund av att man blir äldre och man ändrar kompisation. Det är ganska vanligt att du ändrar kompisar när du är i åldrarna 16-18. Och mest har det påverkat mitt liv positivt såklart. Det är klart man har förlorat någon kompis på grund av det. Men jag mår bättre nu. Även om jag inte kanske var i en depression innan. Och bättre relation med mina föräldrar och så vidare. Hur har de tagit det som föräldrar? Jo, det är jag är ganska nöjd att det inte blev mer problem. Min mamma, som jag brukade gå mycket i kyrkan med innan, är kanske inte alltid jättelycklig över beslutet, men jo, det är bra. Alhamdulillah. Barakallahu fik. Bror Osman, hur har det här påverkat dig? Hur har beslutet påverkat dig och dig i ditt liv? Förutom att du gör det här var 24-7 som det verkar, men hur har det påverkat din familj och hur har det påverkat omgivningen generellt? Ja, just det. Alltså för mig blev det blev ett avbrott. Med min familj, den relationen upphörde. Det var alltså en klar och tydlig, alltså, det var ett förräderi. Men alltså man ska betänka att det här är nästan 18 år sedan. Det är nästan 18 år sedan jag så att säga accepterade mig muslim. Det fanns ingen data på den tiden med information. Det fanns väldigt få muslimer här i Sverige som överhuvudtaget praktiserade sin religion eller på något sätt visa sin islam utåt eller hade möjlighet att visa sin islam utåt, så att säga. Så kunskapen var väldigt låg även bland icke-muslimer, så att det var förståeligt. Och men i alla fall så efter 4-5 år så av en total tystnad så kontaktade min familj mig igen. Och det hände till och med så här att min mamma kom på min dörr och ville komma in genom dörren för att hon skulle övertala mig. Men det var jag stängde dörren. Och sen tog det alltså då 4 år va. Och då min familj sen vidare kontaktade mig då, så var det ett annat tonläge och med en helt annan respekt och med ett förtroende och med en tillförsikt om att jag hade förändrat mig och ändrat mitt liv. Och de fann nog en glädje i det här även om de inte accepterat islam eller på så vis. Men till viss del har de accepterat islam. Och så till exempel från att min mamma har så att säga hatat min muslimska familj genom tiden, så frågar hon idag om hon ska gå på den lokala halalbutiken och köpa halalmat när vi kommer, eller om vi själv ska köpa det här. Eller hon brukar alltså fråga ska ni inte snart, är det inte den tiden när ni snart ska fasta och fira ramadan eller om man säger fasta under ramadan och så vidare. Så att det är ett väldigt stort steg, och inshallah om Allah subhanahu wa ta'ala vill så alla vägleder henne. Alhamdulillah, jag gör mitt jobb med min mamma varje vecka, men jag brukar inte överdriva kontakten så att säga. Men jag vet att hon är frisk och mår bra. Men resten av min familj, kan man säga, de har ingen kontakt fortfarande. De vill absolut inte ha någon kontakt alls. Så det, men alhamdulillah, det har aldrig berört mig.
Så det inte på 18 år har funnits en känsla. Men min mamma var väldigt viktig. Men ändå, jag var tvungen att visa till henne att vem ska ha respekt. Jag ska ha samma respekt som du kräver, så att säga, och kanske ännu mer. Men jag ville att hon skulle förstå att min religion är så viktig så att jag kräver att hon ska åtminstone respektera det. Och till slut så kommer det, och det händer med var och en. Man ska inte vara blödig och hålla på liksom sälja sin religion i tron att man ska liksom få någonting tillbaka. För det kommer aldrig tillbaka någonting på det vägen. Utan det enda är att man är konsekvent och ödmjuk i sitt visande av att jag har förtjänst av respekt ifrån dig. Och om du älskar mig, kom med mig. Om du inte älskar med mig, okej, okay, jag ska bara fråga, mår du bra, är du frisk, behöver du någonting? Så, tills den dagen, och den dagen kommer till slut, om man jobbar enträget, så inshallah det kommer då. Men i alla fall, det påverkade mitt liv, mycket positivt, alhamdulillah. Jag hade min familj, jag har mina bröder som jag älskar så mycket. Men inte mer än min älskade profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det var att profet Muhammad har visat mig hur jag ska älska mina bröder. Så jag kan inte älska dem mer än honom. Men jag älskar dem väldigt mycket. Jag ringer minst 20 bröder i veckan. Jag skickar sms hela tiden när jag pratar med dem. Jag älskar dem så mycket. Och när jag kan åka 40 eller 50 mil bara för att krama dem. Wallahi, jag gör det med glädje. Utan att känna att jag förlorar en sak. Det kommer från alla som har något allt tillbaka. Alhamdulillah. Jag tror att det är ömsesidig kärlek här bland bröderna. Bara på det är mycket att smälta, du har så mycket gott att säga, både du bror och bror Hugo. Jag har mycket gott att säga och mycket fina tips. Och som bror Ahmed har pratat om och bror Hussein, kärleken till skaparen, kärleken till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Här har ni ett praktiskt levande exempel på hur man älskar Allah subhanahu wa ta'ala, hur man älskar Gud och hans profet mer än någonting annat. Visst, man får göra uppoffringar i detta liv, men dessa uppoffringar leder till någonting mycket bättre. För detta livet är bara tillfälligt. Så de som läser matematik och så vidare, om man delar livet vi lever här på jorden, som kan vara 20 år, som kan vara 70 år, 90, vissa lever där i spädbarnsålder och så vidare. Om man delar det med evigheten, så evigheten, det livet vi lever här på jorden är väldigt kort. Subhanallah. Så det som kommer efter är någonting vi måste tänka på och liksom agera för att vinna det paradiset som Gud lovar de troende människorna. Bror Hugo, kallar du din omgivning till islam? Som gör du da'wa på människor? Kallar du din omgivning till islam? Dina vänner, dina skolkamrater och så vidare? Ja, i den mån man kan utan att vara för på skrämma bort människor och jag skrämma bort dem från den. En stor del tror jag ligger i hur man beter sig själv för sin omgivning. Att en stor del av om du vill få någon annan och vill ta det som du var, så måste du bete dig bra. Man kan inte bete sig skit och sen tro att någon ska sitta och tänka, ja men det han sa där innan, det var riktigt smart alltså. Han kommer inte lyssna på det, han kommer få en illvilja mot dig och ens religion om man gör det. Man brukar säga att en bild säger mer än 1000 ord, en handling kanske säger mer än så. Så det gäller att handla väl, handla ordentligt. Precis. Vi har pratat, du gör dawa ganska mycket och väldigt ofta. Var kallar du dessa människor till islam? Jag vet att du jobbar en hel del på anstalter och pratar en hel del med muslimska bröder som sitter inne, men även till icke-muslimer, kristna människor och även andra typer av människor. Hur berätta lite kort om det. Jo, alltså, jag jobbar med ett speciellt program, men det tar för lång tid man ska beskriva det, men i alla fall det kommer en tid när människor märker den kanske i alla fall. Men det finns många andra bröder som jobbar mycket, mycket mer än vad jag gör. Alhamdulillah. Men jag har alltså under som jag sa, ända från början så har jag jobbat alltså genom att människor kan, alltså fråga mig om jag vill alltså komma och presentera islam för dem.
Och det är ju det enda sättet, va, som är det gångbara och giltiga sättet. Det är ju att man måste ha tålamod och invänta. Men också att man måste... Människor ser mig ofta. Jag är ganska ensam att vara en karaktäristisk muslim i min stad. Så att, och, men om man säger så här, jag flyttade till Linköping för 5 år sedan. Och jag minst en gång i veckan så går jag på folkhögskolor eller vanliga skolor. Och de ringer och kontaktar när det handlar om att de vill ha information om islam. Och då handlar det bara om... Till exempel, man kan ju använda olika metoder, men alltså, jag brukar alltså berätta för dem om själen och döden. Så det är det enda som är, det brukar jag inrikta mig på. Och när jag berättar om själ, människans själ och kontakt med sin skapare och livet efter detta, så kommer även arkan islam in i bilden och det brukar komma frågor. Men jag brukar bara göra den, det är för att jag tror på den, eftersom det är någonting som Rasul sallallahu alaihi wasallam har uppmanat oss att berätta för dem som är inte muslimer om döden, livet efter döden. Och det kan jag säga en sak. Wallahi, det är det mest effektiva. Det är det mest effektiva som finns. Jag har provat andra vägen. Från början så brukade jag göra, alltså kalla människor till islam genom att berätta om arkan islam. Alltså grundläggande islam, om fastan och så vidare och så vidare. Och så vidare. Men idag är ju det ganska meningslöst, för det finns ju alltså miljoner sidor alltså på internet som de redan har läst på. Men det var inte anledningen, men anledningen var att till slut så kände jag att jag måste bli bättre också att lyssna till våran älskade profet Mohammed. Så jag tänkte, nu vågar jag, nu är jag stark. Så när jag kände att jag var stark och vågade göra det, så gjorde jag det. Jag förberedde bra och berättade om människans själ, själens skapande, själens avtal med Allah, med Gud, med en högre makt och så vidare och så vidare, vad som händer efter det. Och då, alhamdulillah, då fick jag många som kom alltså från andra religioner till islam. Wallah, den här, det fanns alltså, det finns mängder varje vecka. Jag träffar alltså grupper, 15 personer som är icke-muslimer varje vecka, som är vuxna. De är högkriminella alltså. Från, de har mördat 3 människor till 2 människor. De sitter i fängelse 16 år, 23 år. Så de brukar säga, kan ni komma till våran avdelning Osman, och berätta om islam? Ja, det kommer jag. Kommer. Du, eller som en imam och säger, berätta om religion. Så jag säger, ja, jag kommer. Så kommer jag dit och så sitter jag där och så, de är väldigt spända och så vidare. Så brukar jag säga så här, vet ni om att när ni dör, va, så lättar ni alltså, vad är det, 0,8 va, eller 8,5 gram. Va. Så brukar jag inleda med det. Alltså, då säger de, ja, vi har hört det där. Alltså, för det är ju vad vetenskapen säger också, eller hur? Så brukar de säga, ja, vi håller med. Så jag ska bara snabbt säga, och då säger första grejen som är bäst, och säger, då är vi överens, vi har en själ. Då säger de, ja, du har rätt. Okej, då säger jag, då kör jag. Så då brukar jag alltså börja med att berätta om våran själ. Själen som en som fruktar och rädsla och darrar och vi köper och vi springer och vi handlar och vi gör allt för att vi vill inte känna det här. Och så brukar jag spinna på. Och i slutet så händer det inte allt för ofta att åtminstone varje månad 2 stycken kommer ner till en speciell grupp som jag har. Och åtminstone en av dem brukar komma och acceptera islam efter 1 eller 2 månader. Så alhamdulillah, så den här är mycket effektiv. Och det är mitt sätt att göra dawa idag. Alltså. Att bara göra det här. Därför att arkan islam, det kan man hänvisa till och svara på lite frågor. Men att berätta om det här, wallahi, det är någonting som de älskar så mycket. Subhanallah, det är ett annat sätt att göra. Där ser ni, bröder och systrar, när man kallar människor till islam så får man också se frukten man har skördat. Liksom, Bror Osman och alla andra bröder som kallar människor till islam och som får människor att acceptera islam, de har väldigt stor belöning att vänta från vår Herre och skapare, Allah subhanahu wa ta'ala. Vi ska börja runda av här, men kort innan, har ni några råd hur man ska kalla människor till islam? I och med att ni är muslimer och ni vet hur man ska, hur svenskar mer eller mindre fungerar. I Sverige idag finns det inte bara svenskar, utan många av oss som sitter här är antingen födda här eller har kanske en förälder som är svensk eller och så vidare. Men lite korta, lite små tips bara hur man ska kalla dessa människor till islam.
Ja, några korta tips har jag väl. Det skulle vara då bete dig som jag sa innan. Vara ödmjuk. Inte bara gå efter och knäcka människor hela tiden. Jag ska visa att du har fel. För man, om det händer så kommer den personen sätta upp en mur mellan dig och dem. Jag vill inte lyssna längre för jag vill inte förlora ännu mer. Och också ha tålamod. Alla kommer inte sitta och lyssna på en föreläsning och tänka okej, nu blir jag muslim. Det kan ta lång tid för vissa. Mig tog det ett år innan jag själv. Så ha tålamod och ta det lite lugnt med vissa människor. Med andra ord, bete dig som en muslim. Vara ödmjuk och ha tålamod och så vidare. Så det ska vara en praktiserande människas beteende i vardagen. Barakallahu. Har du några konkreta tips? Förutom att prata om själen och döden. Ja, du kanske måste känna att man är mogen för det. Men i alla fall, jag tror att man ska leva ut sin muslim. Man ska ha ett inre och yttre tecken på sin tro. Det inre, det är tålamod, det är adab, alltså moral och etik. Det är självklart. Och en okränkbar ärlighet och uppriktighet. Och inte frukta någon annan än Allah. Våga möta vem som helst och gå var som helst och framföra sig och fråga vad vill du, svara vad vill han, så vidare, så vidare. Men en annan sak också, att man ska till det yttre så långt man kan uttrycka sin islam. En människa ska se dig när du går fram att här kommer en muslim. Varje människa, var du än går, för vet du någonting, jag ska säga en sak snabbt bara. Så, vart jag än gick i 10 år, jag bestämde bara en dag att jag tyckte mycket om, det var att jag är mycket kraftig och stor. Jag tyckte mycket om att ha de här disdasha och liksom lite pakistanska kläder. Och alhamdulillah, och fortfarande än idag. På 10 år, jag har aldrig hört någon yttra ett ord. De brukar bara fråga, de säger, men det vilken fin tyg du har på dina kläder. Var har du köpt dem där? Så jag tror att man måste, alltså den här yttre uttrycket måste följas av det inre uttrycket. När det följs åt i harmoni med Koran och Sunna, så då kommer människor att älska dig. Även om de tittar så. Men de tittar på dig, inte för att de avskyr dig, det är för att de är avundsjuk på dig. Det är för att de känner att du är den finaste människan som finns. De tänker, om jag fick vara som han. Titta så, de kollar. Men hur ska jag bli som han? Så tänker deras blickar. De är inte onda. De är avundsjuka. Det handlar inte om rasism eller något. De är avundsjuka. De är avundsjuka för att vi är den bästa umma. Allah har upphöjt oss. Men inte för att vi ska vara kaxiga och trycka ner andra. För att vi ska visa dem vad som är rätt och vad som är fel. Men att man gör det här, man ska, att vara rädd och ha ursäkt och säga, men om jag gör så här, men då får jag inget jobb. Eller om jag går dit, men vad ska de säga om mig då? Eller så, eller jag vågar inte säga, jag vågar inte att min dotter har, att hon har hijab i skolan, för då kommer socialtjänsten. Men socialtjänsten kommer bara om de ser att du är en hycklare. För då kommer de direkt och tänker om den här, han är farlig. Det här barnet måste vi ju rädda, alltså, för det är ju fint. Men om de ser dig i dina ögon, i din karaktär, då kommer de också att se på ditt barn. För att då kommer ditt barn att avspegla din karaktär. Och då blir ditt barn som ett ljus. Och då kommer de att säga, titta, oj oj oj. Om mina barn också fick ha en hijab och vara som ett ljus också. Så det är mycket viktigt att det inre ytterför, och att man inte är rädd för att visa den här. Det är alltså att man kallar människor till islam i första hand. Det här, och det ska jag säga till, under 18 år, jag har sett mycket av islam. Jag har haft stark iman och svag iman också, och vuxit i min islam. Alhamdulillah, och jag har blivit utbildad av Allah subhanahu wa ta'ala. Men jag ska säga en sak, sluta vara rädda. Sluta tro på att tänka, att ta era tankar att människor hatar det, för det
Det vet man redan också. Att det, alla subhanahu wa ta'ala har redan beskrivit vilka som hatar oss, vilka som avskyr oss och vad vill de göra med oss. Det behöver vi inte bry oss i. Istället ska vi mogna i våran stolthet, i våran ghira för Allah subhanahu wa ta'ala, så att vi verkligen blir respekterade för dem vi är. För vi kan ju inte bli respekterade för någonting som vi inte är. Hur kan vi gå och klä oss och bete oss på ett sätt och utstråla någonting som vi inte är, och sen säger vi att vi är det? Det är ju omöjligt, eller hur? Så bästa är att man jobbar hårt med den här tuffheten och blir stark. Och våga gå in på Maxi där det är 4000 svenskar och bara du. Och finns ingen halal för att du vill ha ett paket blöjor. Sen gå in där med dina kläder och allting. Bry dig inte. De kommer bara att bli avundsjuk där du går fram. Eller hur? Voilà. Det är mitt tips. Det var långt, men det är mitt tips i alla fall. Ja, hade vi haft tid hade vi kunnat sitta här minst 2-3 timmar till utan att bli trötta, subhanallah. Iman, för de som inte förstår arabiska, iman betyder tro. Och umma betyder nation eller samfund. Och som brodern sa här, Gud säger i Koranen, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ni utgör det bästa samfundet som kommit bland människor. Och det här är av tre anledningar. Vi muslimer är inte bäst på grund av världsliga saker. Nej, varför är vi bäst? Därför för att vi påbjuder det goda, det är nummer ett. Och vi förbjuder det onda. Och vi tror på Gud. Vi tror på Allah subhanahu wa ta'ala. Och det är därför vi är det bästa samfundet. Men om vi skulle börja bete oss på ett dåligt sätt och så vidare, då finns det en möjlighet att Allah subhanahu wa ta'ala, att Gud byter ut oss till människor som dyrkar honom och kallar till hans vackra och fina religion och så vidare. Varsågod. Jag ursäkta om jag tar tid, men bror Ahmed pratade idag om att man ska så att säga jobba med att bli bättre genom att älska och följa profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Och det här, alltså den här anledningen till varför vi känner rädsla, det är därför att vi vet att vi har brustit i den här delen. När vi brister i våran ibada och våran iman försvagas i våra vårat inre, då blir vi också rädda. Och vi upplever en rädsla för att vi upplever att andra människor tycker inte om oss, hatar oss, de vill attackera och komma åt oss. Men när vi gör vad vi ska göra, det vi är förpliktiga att göra, när vi upprätthåller korrekt kontakter med varandra, känner kärlek med varandra, besöker varandra, tycker om varandra och känner oss starka i den här biten. Och att vi jobbar med vår moral och uppriktighet i våra handlingar. Så det är då kommer den här. Då försvinner all rädsla. Då blir det ingen fruktan än för någon annan än Allah subhanahu wa ta'ala. Så det är det här som jag säger, det som bror pratade om här, det är ytterst viktigt för att man ska kunna uppfostra sina barn och gör dem starka och att de ska ha framgång i islam. Annars så kommer man aldrig att lyckas. Det går aldrig. Så det är bara den lilla biten. Varakullah. Folk börjar röra på sig. Be framförallt och sen äta lite mat inshallah. Men sist, innan vi avslutar här, så ska ni båda få säga en sak. Ni får välja en sak. Det bästa med att ni har blivit muslimer och ni har tillträtt denna vackra religionen. Varsågod, bror Hugo. Vad är det bästa med att vara muslim? Det bästa med att vara muslim är att man får en till dimension i sitt liv. Du kan tänka på ett plan till. Väldigt djupt sagt. Väldigt filosofiskt. Alhamdulillah. Ni får reflektera över de här orden. Bror Aswan. Kort. Han varnar sig själv, det är bra. Det är en ny metod här. Jag jobbar med mig själv. Det bästa av allt ska jag säga, det är att veta att när jag dör så kommer det många på min begravning. Och alla de kommer att tycka om mig. Och de kommer att be Allah subhanahu wa ta'ala förlåta mig. Och att jag kommer att bli begravd på ett hedersamt sätt. Och på ett underbart fint sätt läggas i min grav. Och när jag ligger i graven så vet jag redan nu, inshallah, att jag kommer att komma till paradiset. Det är det bästa med islam. Alhamdulillah. Och att jag blev muslim. Alhamdulillah, rabbil alamin. Allahu akbar. Det är en väldigt fin avslutning på denna dialog. Jazakum Allah khair, kära bröder. Det är en ära att ha er här. Och att få lyssna på era
på eran vad ska man säga, på eran väg till islam och vad ni gör för islam idag. Jag vill åt SIFs vägnar tacka för att ni ställde upp på denna intervju och jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att han skänker er detta paradiset som ni så eftersöker och att jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att han genom er kallelse till, genom att ni kallar andra människor till islam upphöjer er grader i paradiset. Barakallahu fikum wa jazakumullah.